Varför är du så feg? Fick jag inte till ett par sekunder nu. Vad rolig du är. Orkar inte. Alltså det är så oskönt där. Just där. Där ska man inte ha nål. Kan man ta den här? Nej, Eller här? nej. För den går direkt. Det gör inte, titta. Direkt upp i röven, ja. Det gör inte ont. Varför pratar du så lite då? Ja, vänd dig upp. Ja, Lite? ja. Nej! Ja, Pappa, nej! Jag orkar inte. Nej. Relaxa bara. Aj, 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 aj.